historien utspelades för länge, länge sedan i England. England hade ingen kung och det fanns ingen som kunde ärva kronan. Ett under måste ske. Det sades att den som kunde rycka svärdet ur stenen som stod på den gamla kyrkogården var född att bli kung av England. Ja, det stod under svärdfästet med guldbokstäver. Eho som drager ut detta svärd ur sten och stäv är född att vara Englands rätte konung. Men ingen klarade det. Åren gick och det hela glömdes bort. Och svärdet och stenen stod där utan att någon tänkte närmare på det hela. Det var en mörk tid för England. Människorna led i skräck för varandra och de starka förtryckte de svaga. En sann mörksens tid. Inga moderna bekvämligheter. Ingen vattenledning. Ingen elektricitet. Inget alls. Det där var den snälla trollkarlen Merlin som bodde långt in i skogen tillsammans med sin kloka uggla, Archimedes. Merlin var mycket gammal och hade blivit lite glömsk och gnällig med tiden. Men det hindrade inte att han kunde se långt in i framtiden och visste precis vad som skulle hända. Och just nu var han alldeles särskilt intresserad av någon som skulle komma som han skulle ha väldigt mycket att göra med i framtiden. Låt mig se nu. Han skulle vara här om sådär en halvtimme. Vem? Vem? Kan man veta vem? Jag sa ju Archimedes, jag är inte säker. Allt jag vet är att någon snart ska komma. Någon mycket betydande. Kön fjädrar. Hödet ska föra honom hit så att jag kan föra honom till hans rätta plats i vår värld. Och du säger att han ska komma om en halvtimme. Det får vi allt se. Mm, just det, Archimedes. Jajamän. Det blir en pojke. En pojke. 11-12 år gammal och en mager liten stackare. Där är han! En liten spinkäm på 12 år. En riktig liten gräshoppa. Titta så han hoppar. Och var skulle du gissa han är just nu, Montro? Jag gissar inte, Archimedes. Jag vet var han är. Knappast en mil härifrån. Strax bortom skogen. Och han kommer i tid. Om allt går väl. Det var Arthur som Merlin väntade på. Fast alla kallade Arthur för Pysen då, för han var så liten. Just nu var Pysen ute på jakt med sin styrbror Kai. Pysen hade kunnat få till Kais pilbåge så att pilen for in i skogen. Och på den tiden fanns det varg i skogarna. Men eftersom Pysen var mer rädd för Kai än för vargen så sprang han rakt in i skogen. Han sprang och sprang och äntligen fick han se pilen som satt högt upp i ett träd. Där är den! Han klättrade och klättrade upp för det höga trädet. Pilen var där uppe och där nere hade en ensam varg fått upp hans spår och gick runt trädet och hoppades att Pysen skulle trilla ner. Pysen fick tag i pilen och drog allt vad han orkade. Men grenen brast in under honom, han föll! Rakt genom Merlins tak. Jaha, så... Du trillar inte tät i alla fall. Ja, du är lite sen förstås. Åh, är jag? Ja. Ja, mitt namn är Merlin. Säg mig, vem är du min vän? Jo, jag heter Arthur, men alla kallar mig Pysen. Så? Åh, vilken fin uppstoppad uggla. Uppstoppad? Be mig om ursäkt. Den lever och kan prata. Ja, och säkerligen bra mycket bättre än du kan. Nej, kom Archimedes, kom nu. Jag vill att du ska träffa Pysen. Du måste förlåta honom, han är bara en pojke. Pojke, pojke. Jag ser ingen pojke. Åh, jag är ledsen att jag kallar honom. Det är bra. Han är lite överkänslig. Överkänslig? Bah. Vem?
Vad falskt! Hur visste ni om att jag skulle... Åh, att du skulle hoppa in? Jo, jag råkar vara en trollkarl, en spåman, en förutsägare. Jag har förmågan att se in i framtiden, århundraden in i vår framtid. Jag har till och med varit där själv och jag har sett allt det här. Och så bjöd Merlin på te och kakor och Pysen fick berätta om sig själv. Då, pojke. Har du gått i någon skola? Jag tränar att bli väpnare. Jag lär mig allt om stridsteknik, om vapen, om turneringar, om hästar. Åh, gör du det? Mycket bra, mycket bra. Nej, nej, det är så. Jag menar en riktig uppfostran. Matematik, kemi och fysik, engelska, latin, franska. Det verkade aldrig ta slut, men så sa han plötsligt. Du kan inte växa upp utan en gedigen uppfostran, förstår du? Jag förstår. Sir Merlin. Så, nu tänker jag bli din lärare. Men jag måste tillbaka till borgen. De behöver mig i köket. Så, ja det är bra, det är bra, det är bra. Vi ska packa och ge oss iväg. Titta hit nu, jag tror du gillar det här. Och så tog han trollstaven och vände sig mot alla sina ägodelar. Higitus, figitus, sumbakasing! Jag vill nu bli lydd av vartenda ting. Vi packar då far. Kom, kom, skynda på. Nej, nej, inte du. Böckerna först, vet du väl. Pockety, pockety, vockety, vack. Abracabra, dabra, nack. Krymp ihop, minska ner. Här måste det finnas plats för fler. Higitus, figitus, migitus, mum. Präst i higitonium. Malakamess med ripet. Pockety, pockety, pockety. Titta hit, sockerskål, var inte fräck. Skjut inte till servisen väck. Pockety, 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 back. Stort och smått och pick och pack. Nu kommer jag till dig, pojke, snart. Packa, det går med fart. Ditt klumpiga träbock. Sakta där. Fortsätt. Dum, doodle, doodle, dum. Nu kommer det bästa av allt. Higitus, figitus, migitus, mum. Präst i digitonium. Higitus, figitus, migitus, mum. Präst i digitonium. Vilket sätt att packa. Ja, visst. Men man får kvicka på. Hur skulle man annars få in det i en enda väska? Det skulle jag gärna vilja veta. Jag tycker det är fantastiskt. Va? Ja, det är det faktiskt. Men gå nu inte och inbilla dig att trolleriet löser alla dina problem. För det gör det inte. Men sir, jag har ju inga problem. Prat. Alla har vi våra problem. Världen full av problem. Sa Merlin och fastnade med skägget i dörren. Häng och dra, där kan du se vad jag menar. På väg hem till borgen där Pysen bodde och arbetade hos sin styrfar pratade Merlin om framtiden. Det första vi gör imorgon vid är att sätta upp ett schema. 8 timmar om dagen, 6 timmars undervisning och 2 för läxläsning. Och efter att ha gått i timmar var de nästan framme. På borgen var man riktigt orolig för Pysen. Hans styvfar var riktigt arg på Kai som lät Pysen gå ensam in i skogen. Du skulle hindrat honom från att gå. Hörre far, jag är inte Pysens dadda. Nej, förbövlen, det är jag! Det var förstås jag som tog honom hit. Adopterade honom, så att säga. Och som hans fosterfar bär jag ju ansvaret. Tiger, blodhund, undan med er! Hör på, Pys. Varför i fridens dag fjantar omkring i skogen och skrämmer livhanken ur oss allihop, va? Förlåt mig, sir. Förlåt dig minsann inte nog. Det är 4 anmärkningar. 4 timmars extra tjänst i köket. Gå bort till ditt kök. Men sir, jag vill att ni träffar... Iväg, skynda på! Så stackars Pysen fick aldrig chansen att säga att han ville att styrfadern skulle träffa Merlin som stod och väntade i dörren tillsammans med ugglan Archimedes. Merlin presenterar sig som världens mäktigaste trollkarl. Men ingen trodde på honom. Han blev utskrattad.
den, va? Nåja, då så. Så Merlin blev tvungen att trolla ihop en liten snöstorm. Och på det viset blev Pysens styvfar ju dubbelt insnöad. Ja, och så försvann Merlin. Va? Nej, men har du sett? Kai, han är borta. Kom hit. Jag är borta, men har inte gått. Så även om jag är borta är det inte så säkert jag har gått. Eller hur? Nej, men... men jag måste säga, där fick ni med Marvin. Ja, ja, ni vann. Ni är välkommen att stanna om ni vill. Tack. Det var mycket älskvärt, mycket snällt, min sann. Men, allt vi kan bjuda er rum och mat. Det är knappa tider, ni förstår Marvin. Ni får flytta in i nordvästtornet. Det är gästrummet. Där är lite dragigt om vintern, men i den här hettan är det husets bästa rum. Ja, det är ju väldigt chantigt. Så, känner som hemma, Marvin. Och Merlin och Archimedes flyttade in högst upp i det fallfärdiga tornet där det stormade som värst. Och det regnade in så att Archimedes blev surare än vad han tänkt att bli och vägrade lämna holken. Ja, Merlin var ju inte heller glad. Rummet i hans hus. Gästrum, rum för ovälkomna. Men om han tror att han kan bli kvitt mig ska han få sota för det gamla valross. Jag ska hålla ut. Och jag vill tillbaka till skogs. Nej, aldrig i livet. Den pojken måste få en utbildning. Han är en framtidsman. Ja, ja, kanske har du rätt. Ett benrangel som han kan bli en rasande bra sotamörre. Någonting säger mig att du har blivit blöt, Archimedes. Pellinor! Det är Pellinor som du ser! Viktiga nyheter från London! Viktiga! Merlin skickade ner den genom sig och Archimedes för att se vad som stod på. Och Archimedes gömde sig bakom ett uppstoppat älghuvud som hängde på matsalsväggen och tjuvlyssnade. Pellinor! Pellinor, välkommen gamle gosse. Vad är det för väsen om London, va? Pang, sak, jag. Sätt dig, kar, och låt oss höra alltihop. De ordnar en stor turnering nyårsdagen. Ah, det är inget nytt, vanne mig. Det gör de jämt. Ja, men Hector, Hector. Här är den verkliga sensationen. Den som segrar i den turneringen vinner kronan. Du menar han blir kung över hela England? Kung över hela England. Kai, min son, har du hört, va? Inget dåligt pris. Ja, du kan vinna det, Kai, om du knuggar på med din träning. Ja? Och du ska bli dubbad till riddare, min son. Och så iväg till London. Vad sägs om det, va? Tja. Varför inte? Varför inte? Nå, Pysen, vad sägs om att fara till London? Åh, Sir Hector, är det sant? Om du sköter dina sysslor blir du Kais väpnare. Åh, det vill jag, sir. Gärna! Gör på! Jag vill inte ha Pysen till väpnare. En skål för London och en för Kai och en för flaggan på min borg på Svaj. Skål! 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 Så började en intensiv träning för att försöka utbilda Kai genom alla de grenar som turneringen fordrade. Varje morgon steg de upp tidigt. Och slet och slet. Och styvfar gav kommando. Tyngden framåt! Luta dig fram! Stadigt! Håll lansen stadigt! Klart! Rätt på honom! Nej! Åh, nej! Sitta! Men Merlin hade ju andra planer för Pysen. Han skulle få en riktig utbildning. Och den skulle han få börja med genom att vara en liten fisk. Ja, Pys, är du beredd? Färdiga, gå! Aquarius, aquaticus, aqualitus, kvam!
Aqua Digitonium! Merlin, är jag en fisk? Är jag en fisk? Ja, du är en fisk. Men om du inte slutar spritta och sprattla så där och kommer i vattnet så ruttnar du snart. Stanna nu här i vassen så kommer jag snart till dig. Pysen tryckte i vassen. Men så tyckte han att det var så vansinnigt spännande att vara fisk. Så han glömde bort vad Merlin hade sagt. Han ville pröva fenorna. Men Merlin såg honom i tid. Varje snärt med en fena skapar rörelse. Så vi börjar först med kaudalfena. Nej, pysen, skärten. Det är den som driver dig framåt. Vad som behövs är rytm. Höger, vänster. 1, 2, hit och dit. Som svart och vit gör att jorden snurrar runt. Ut och in, smal och still gör att jorden snurrar runt. Det uppåt går, det nedåt bär. För var kvadrat så finns en sfär. Ja. För varje hög så finns ett lågt. Mm. För varje till så finns ett från. Ja, från. Till och från, stopp och gå gör att jorden snurrar runt. Ut och in, smal och stin. Merlin, jag svalde en insekt. Åh, ja, vad är det med det då? Kom ihåg min vän, du är en fisk. Det är instinkten det. Men ni sa att jag inte hade någon instinkt. Ja, gjorde jag det? Ja. Det kan vara hipp som happ. Det viktigaste är att du siktar högt som en komet. Bli ingen medelmåttighet. Medelmåtta? Ja, just det. Gå sen ej och vänta dig att av sig själv allt ordnar sig. För det är så att vill man nå till toppen får man kämpa på. Nej, följ mitt råd min vän och minns. Våga friskt och hälften vins. Dooledum-bum, dooledum-bum, dooledum-dooledum, dooledum-bum. Låt oss simma genom den där vassen igen. Det kittlar så härligt. Jag ber om ursäkt. Jag också. För varje till så finns ett frå. För varje stopp så finns ett gå. Och det gör att vår jord går runt. Det gör att vår jord går runt. Du känner väl naturens lag. En stark förtrycker jämt en svag. Det stora jagar jämt det små. I människolivet lika så. Du måste kippa efter luft. Om du ej brukar ditt förnuft. Slåss för allt som är sunt. Det gör att vår det osar hett. En stor gädda hade fått syn på lilla fiskpysen. Och gäddor äter småfisk. Trollformen! Nej, du får du klara dig själv. Nu måste du bevisa min teori. Vilken teori? Att han är magen, men du är hjärna. Nej, ingen panik. Använd ditt huvud. Lura dig odjuren. Smart gjort, pys. Det kallar jag att använda hjärnan. Sa Merlin, därför att pysen hade lurat gäddan så att han fastnade i den stora järnkättingen som hängde ner från dragbryggan. Men kampen var tyvärr inte över. Gäddan var listig och kom loss. Den simmade sakta för att söka efter pysen. Fokus! Men Merlin hade glömt trollformen. Pysen försökte hoppa upp på stranden. Och där fick kanske Medes syn på honom. Jag får vara i all världen! Archimedes fattade vad som måste göras. Han försökte rädda pysen i land. Men den otäcka gäddan var väldigt snabb och hoppade efter pysen även över vattenytan.
Det blev en kamp mellan fågel och fisk och stackars lilla pysen befann sig någonstans mitt emellan luften och vattnet. Men Archimedes segrade och fick i land pysen. Vad för flundran gjorde monstret i en vallgrav? Pengadra! Ja, jag vet. Jag förtrollar honom till en löja. Merlin! Ja, så där är du, pojke. Snipp, snapp, snorum. Hur i all världen klarar du dig ur den knipan? Den där jättefisken hade nästan slukat mig och Archimedes han räddade mig. Ja. Nå, men vad vet väl du om det, va? Jag förstod inte alls. Jag tänkte äta upp honom. Småabborre är min älsklingsrätt. Det vet du väl. Ska vi tro det, pysen? Ja. Pysen! Jag måste gå. Tack, Merlin. Det var kolossalt kul. Och Archimedes, ja. Hets fjädrar, pysen. Pysen! Var är du, pysen? Jag kommer! Säg, Archimedes, varför dränkte du dig nästan för en liten fisk, va? Och efter en sån stadig frukost? Hälskedrar och blöder och bladder! Och allting gick så bra tills vi kom ut på djupt vatten. Och där kom det en jättegädda med stora käkar och vassa tänder och... Stäng igen hans mun, far! Det var ett odjur, den största fisken någonsin sett! Och pys, det var den sämsta fiskhistoria jag någonsin hört. Men det är sant, sir. 3 anmärkningar för frånvaro och 3 till för fiskhistorien. Nå, ut med dig i köket. Haha, jag sa ju att pysen var en oråga. För varje högt så finns ett lågt. För varje. Men pysen var ju ganska glad ändå när han skurade de stora järngrytorna. Gör att jorden snurrar runt. Åh, är det ni, Merlin? Ja, min vän. Har du aldrig tänkt på att bli en ekorre? Nej, det har jag inte. Alltså du, det är ett litet djur med enorma problem. Hur den har klarat sig genom tiderna i ett av naturens stora gåtor. Ja, vad tror ni? Pysen lät sig övertalas till att bli ekorre. Men först ordnade Merlin det där med disken genom lite trolleri och sen kunde de gå ut i skogen. Pysen! Pys! Nej, ta det försiktigt pojke! Nej, pysen, nej! Pysen! Hjälp! Det var vad jag sa. Du måste alltid se det noga för. Klara mig i alla fall. Ja, det gjorde du. Men du kan ju inte alltid lita på din goda tur. Alltså, först börja med korta språk. Beräkna avståndet noga och... Ja, du såg själv. Till och med då kan man missa. Så, ta inte allt för lätt på tyngdkraften. Vad är tyngdkraften? Det är den som kommer dig att falla. Åh, som när man snubblar på något? Ja, som när man snubblar. Nej. Det är den kraft som drar dig nedåt. Det fenomenet som gör att 2 substanser eller kroppar som kan röra sig fritt accelereras mot varandra. Just då fick en ekorrflicka syn på pysen. Han hade förvandlats till en väldigt stilig ekorrpojke. Ja, med tanke på att Merlins trollkonster ofta gick lite slarvigt till. Och hon blev blixtkär i pysen. Hon jagade honom överallt. Hon var väldigt söt. Men pysen visste egentligen inte vad han skulle göra. Hon larvar sig så väldigt. Hon tycker om dig. Va? Varför det? Det är naturen igen. Ja, men jag har tyvärr inte tid att förklara det. Nej, vad vänlig att lämna mig utanför det här. Jag är ingen pojke. Jag är ingen ekorrpojke. En människopojke. Ingen riktig... Lämna mig fri. Merlin, vad ska jag göra? Hon vill inte... Jag är rädd för att du är fast, pys.
När ekorrflickan väljer sin make är det för hela livet. Men jag har ju ingen ekorre imorgon. Det vet hon inte om. Hon känner bara till det faktum att du är en han och hon är en hon. Det är ett naturligt fenomen. Fenomen? Ja, det är ett tillstånd, ett sinnelag, ja ett verkligt trilligt ting. Men för alla väsen av skilda slag är det bästa av allting. Att motstå är förgäves, ju mera du gör så, dess mer av henne kräves. För du är den hon vill få. Nej, lämna mig fri, jag vill det! I den leken, där hör det till. Ge dig en väg! Att man gör precis som man vill. Det finns inte någon motivering för en sådan konstellering. Det är det mest stolliga, det mest fjolliga ting. Ni kollriga korrar! Hon vinner på det priset! Det finns inte någon motivering för en sådan konsternering. För det mest mischmaschiga, logiskt farsiga, mest förvirrande, mest själspirrande, det mest stolliga, det mest fjolliga. Fort Malin, trolla! Snick, snack, snorum! Där kan du se. Jag är ingen ekorre. Jag är en pojke. Jag försökte ju säga det. Jag är en pojke. En människopojke. Åh, om du bara kunde förstå. Ja, du förstår, pojke. Kärleken, det är en stor makt. Och så lämnade de den stackars lilla ekorrflickan högt upp i en trädtopp. Och hon grät så länge hon kunde se en skymt av pysen. Det var inte roligt alls. Kom igen, tjej! Gå till attack! Nej! När de kom hem till borgen var det vild kalabalik i köket, därför att Merlins trolleri hade tagit mycket mer tid än vad man trodde. Och köksan hade blivit alldeles tokig när hon såg disken flyga genom luften och ner i baljan och upp igen. Åh, det slutade illa. Styvfadern gav pysen en massa anmärkningar. Och han fick inte fortsätta med sin utbildning till väpnare, utan de valde en annan pojke, Måns, i hans ställe. Jag är ledsen, Pys, för att jag förstörde allting. Jag vet att turen till London betyder mycket. Åh, det är inte ert fel. Jag skulle inte mopsat upp mig. Nu går det riktigt ut för. Åh, nej, det ser tvärtom bra ut. Det bär inte ut för, det kan bara gå upp för nu. Men Archimedes ville lära Pysen skriva. Ja, och så ett ben. Vrid så runt så blir det C. Merlin ville lära honom allt vad som skulle komma i framtiden. Flygmaskiner och ubåtar och sånt som Pysen aldrig hade hört talas om. För han levde ju i medeltiden och allt det där var ju inte uppfunnet än. Och Merlin försökte bevisa det. Oh, människan ska flyga, ja. Oh, som en steg! Det skulle ha gått om jag inte haft mitt fördömda skägg! Jag har alltid drömt om att flyga,
att jag var en fågel. Att jag kunde sväva på himlen högt över allting. Avisa vilja vilja vetem presto digitonium. Det är min älsklingsdröm. Åh, men det är inte så klart. Alla människor drömmer om att flyga. Jag är fågel, en fågel. Ja, då vi är ganska högt uppe börjar vi med en glidning. Bred ut vingarna. Helt ut, så ja, just det. Bred ut din stjärt. Tippidito, och låt det gå! Och pysen kastade sig ut i rymden. Det gick ju bra! Just så, så ska det vara. Nu kämpa inte mot luftströmmen, använd den! Pysen hade aldrig haft så roligt. Han flög och gjorde konster i luften och han kände sig lätt, ja, som en fjäder. Det är riktigt bra. Ja, pojke, du är begåvad. Är du säker på det första gången du... Pysen, hög! Pass på nu, iväg! Höken tittade hungrigt på honom. Visserligen var pysen en ganska liten fågel, men det finns hökar som jagar småfåglar. Det är livets kretsgång. Pysen flög allt vad han orkade med sina nya vingar. En vindspust fångade upp honom och sen föll han rakt ned. I en sotig skorsten. Låter som någon var sjuk. Vad livad. Jag hoppas det är allvarligt. Någonting gräsligt. Och katten också. Det där är ju bara en stackars liten sparv. Med näbben full av sot. Jag är ingen riktig sparv. Jag är en pojke. En pojke? Nej. Mördin har trollat med mig. Han är världens största trollkar. Merlin. Merlin. Världens största klåpare. Nej pojke, jag har mer magi i ena lillfingret. Kom inte och säg att du aldrig hört talas om den mäktiga trollpackan Mim. Nej, jag skulle nog inte tro det. Trollpackan Mim. Nej, far och fly. Min pojke, jag är den största. Faktiskt makalös. Om jag med min hand blomman berör, zimzarabim zim, den vissnar och dör. Till min natur är jag grälsjuk och grym. Åh, vad gräsligt. Tack för det, pojke. Men det var en struntsak för mig. För jag är den mäktiga, märkliga trollpackan Mim. Vet du vad? Jag kan till och med byta skepnad. Jag kan bli stor. Stor som ett hus. Jag kan bli liten så som en mus. All svart magi i mitt svärmeri. Det frossar jag i. För jag är den mäktiga, märkliga trollpackan Mim. Makalös pojke, makalös. Hej där. Vet du om att jag kan göra mig ännu fulare än jag är? Det är väl väldigt svårt. Jag menar... Vi slår vad? Vi ser, jag vann! Är jag inte hiskelig, pojke? Fullständigt vidrig? Jo, det är sant. Du har inte sett något än, va? Se upp nu. Jag kan bli vacker och ljus som en vår. Silverlin röst. Silkesligt hår. La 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 la. Men det är bara en roll. För zimzarabim zim är jag fult gammal troll. Jag är den mäktiga, verkliga, tokiga troll Pagan Mim. Och så jagade hon pysen runt i rummet. Vad han längtade efter Merlin. Jag vann! Leken över. Mim! Vad är det ni gör? Ser man på Merlin, du kom just lagom. Vi bara lekte med varann. Nej, för hon försökte ta kål på mig. Vad tänker du göra åt det då, va? Vill du slåss? Vill du ha en magisk duell? Som ni vill, madame.
Ja, se så. Sätt igång, ut med dig. Efter er, madame. Vad är det nu då, va? Vad händer här, va? De har visst en magisk duell. Vad betyder det? Åh, det är en intelligenslek. Deltagarna förvandlar sig till allt möjligt och försöker ta koll på varandra. Ta koll? Titta på, pojke. Se på. Du fattar nog idén. Nå, först och främst, det är jag som bestämmer reglerna. Regler, va? Hon vill bara ha regler för att kunna bryta dem. Jag ska ta hand om dig senare, fjäderfä. Va? Regel 1. Inga mineraler eller växter. Bara djurriket. Regel 2. Inga fantasidjur som drakar eller sånt. Regel 3. Ingen försvinner. Nej. Regel 4. Ingen fiffel. Nej, det är bra, det är bra. Nu räknar jag till 10. 1, 2, 3, 4. En vild duell började mellan Mim och Mörn. Vem var bäst? De förvandlade sig till alla möjliga ruskiga djur för att försöka ta koll på varandra. Om Merlin blev en farlig tiger så blev Mim en ännu farligare skallerorm. Och Pysen och Arsmedet trodde aldrig det skulle ta slut. Mim, inga drakar, det sa vi. Jag sa bara skära drakar. Inte sant? Hör du det? Försvann. Madame, jag har inte försvunnit. Jag är mycket liten. Jag är en basil, en sällsynt sjukdom. Jag kallas Malaritalis obderopsis, eller röda hund. Och ni har fått mig. Va? Ho-ho-ho-ho-ho. Först får ni utslag överallt. Följd av feber och frossa. Ja, så vann Merlin till slut. Och den otäcka Mim fick ligga till sex. Det är inte så allvarligt, madame. Om ett par veckor är ni frisk igen och lika god... jag menar lika ond som förut. Men jag föreslår mycket vila och floder. Ja, floder av solsken. Jag hatar solsken. Jag hatar äckligt hälsosamt solsken. Jag hatar det. Det var jättefint gjort, sir. Men det gällde ett liv. Det var det väl värt, om du lärde dig någonting av det. Kunskap och visdom är den sanna makten. Det har du rätt i, så sköt dina studier, pojke. Var inte orolig. Jag ska, sir. Jag ska vara så säker, sir. Pysen tyckte det var nog med äventyr. För vid det här laget var han inte säker på om han var fågel eller fisk. Och äntligen kunde de gå hem till borgen och där pågick en stor fest. En skål för segraren i London, för min son Kai. Sir Kai, jag blir ju adlad som du vet. Förlåt son. En skål för Sir Kai. Och vem vet, den blivande kungen över hela England. Skåla lagom, va? Kai blir kung. Vilken gräslig tanke. Sir Hector! Måns har fått på oss sjukan. Han är svullen som en padda. Säger du det? Då behöver Kai en annan väpnare. Pys! Det blir du. Vadå, sir? Kais väpnare. Du ska fara till London. Sir Hector! Hjälp! Merlin! Archimedes! Merlin, se, jag är väpnare! Va? Väldigt fint, Pys. Men Merlin blev inte alls glad. Han tyckte att Pysen kastade bort hela sin framtid. Han ville att han skulle skaffa sig en utbildning. Jag är lycklig att bli Kais väpnare. Det var det mest idiotiska jag hört i mitt liv! Blås mig till Bermuda! Vart,
Vart har han rest? Till Bermuda skulle jag tro. Var ligger det? Åh, det är nu långt borta någonstans som inte har blivit upptäckt än. Kommer han någonsin tillbaka? Vem vet? Vem vet någonting alls? Och den stora turneringen om den engelska kronan begynner! Det kan du se, Kai. Ah, nu är det svärden som avgör. Svärd? Svärd? Men jag har ju... Kai? Va? Va? Jag har glömt ditt svärd. Har du glömt mitt svärd? Jag glömde kvar det på värdshuset. Åh, du! Ditt lilla ärkelöka! Om du inte hämtar det så visar det aldrig mer! Öppna dörren! Öppna dörren! Snälla ni, snälla ni, släpp in mig! Det är lönlöst, pojke. Allihopa går till turneringen. Åh, vad ska jag göra? Kai måste ha ett svärd. Hörru du, titta där, på kyrkogården. Ett svärd? Åh, Archimedes, ett svärd! Det blir inte lätt för dig att dra ut det. Tudupatup, se upp, pojke! Bäst att låta bli. Men Kai måste ha ett nytt svärd. Och han fick ut svärdet ur stenen. Kom kvickt, vi måste härifrån. Det är din tur nästa gång. Gör det i ordning. Kai, Kai, här är ett svärd. Det är inte mitt svärd. Håll mun, Kai. Vänta ett tag. Är hon som drager ut detta svärd? Åh. Det är svärdet i stenen. Svärdet i stenen? Det är omöjligt. Jo, visst är det det. Det är det märkliga svärdet. Stoppa turneringen! Någon har dragit svärdet ut ur stenen. Var fick du tag i det, pysen? Jag drog ut ur stenet som fanns på stenen på kyrkogården. Mycket lustigt. Han är stark som Simson. Du gör bara narr av oss, pysen. Säg som det är. Men jag har gjort det, sir. Sen blev pysen tvungen att visa stenen och alla gick dit. Jaha, ja. Pys, låt oss se miraklet. Jag tycker vi låter pojken pröva. Just vad jag sa, ge nu pojken en chans. Sätt igång, du. Underverk sänd från himlen. Denna pojke är vår konung. Ja, min själ. Vad heter pojken? Pysen. Jag menar Arthur. Hell, kung Arthur! Hell, kung Arthur! Länge leve! Det här var för länge, länge sedan. Och det var så kung Arthurs välde tog sin början. Archimedes, om bara Merlin var här. Snipp, snapp, snorom, sagt och gjort. Merlin! Merlin! Åh, Merlin, är ni tillbaka från Bermuda? Ja, tillbaka från Bermuda och 1900-talet. 80 säger jag. Bevare mig väl. Det var en röra. Alla kassar! Merlin, jag är knipa, jag är kung! Oh, han drog ut svärdet ur stenen! Ja visst! Kung Arthur och hans riddare av runda bordet. Runda bordet? Ja, ville du hellre ha ett fyrkantigt, va? Nej, runt är så bra! Pojke, du blir en stor sagokung. De kommer att skriva böcker om dig om många hundra år. Ja, de gör kanske en film om dig också. Vad är en film?
Det är någonting i stil med tv. Men utan länkfel. Ers majestät. Ja, det blev inte bara en film. Det blev en skiva också, som ni hörde.